Her er Nyhagen i Vidbo. Och här bakom är grusgropen. Det är som bakom grusgropen kan man säga. Och när jag var liten på 60-talet och även på 70-talet när jag var ung. Då var det åkrar här bakom som vi körde på. Vi arrenderar marken här. Och massa annan mark också. Och det hade blivit en grej i stod de här uthusen. Och här har inte jag varit på länge. Här var det åkrar. Man... Känns det gammal nu när man ser det här. Så här stora träd. Men det har väl växt här också bra. Och det har varit bra för att växa. Lite tråkigt också att se att det är skog istället för åkrar. Tråkigt på sätt och vis men kul på sätt och vis. Ja, här var det. Jag vet inte hur stort det var här riktigt. 5 hektar kanske, 5-6 ska vi visa på. Lite grann i alla fall.